hitta två bokstäver från varje video. Du får prison officer, han får pilot. Va? Han lämnar. Kommer. Gick du till honom på andra sidan världen eller vilka var du skrek komma till? Jag kommer och så hoppar du ut i fallskärmen. Jag kommer döda dig snart. Eller vi ska ju göra ett uttag, Noah. Vi ska ju ta månaderna. Vi ska göra ett väldigt stort uttag. Som satan. Ho-ho-ho, säger man då? Det säger man. Jag hoppas inte du tar med det där, för det var inte seriöst någonstans. Nej. Jävlar. Här står en bil, den tar jag. Nej, den bilen var nog bra. Den här bilen ser bra ut. Den här tar vi. Jag har ju mitt specialnyckel som kan låsa upp alla bilar. Den tar vi som polisen. Nej, men jag har min specialnyckel. Det är armbågen inne i rutan, så... Ja, det, är den upplåst? Det tar vi, sa polisen. Mm. Ska vi ha ett intro, eller? Ja, nej men ho, ho, ho. Ja, exakt. Den. Nej, men nu tar vi ett ordentligt, Noah. Ja, nej men ho, ho, ho på er alla där ute. Och idag så ska ni vara så välkomna till... Aj. Oj, ett nytt avsnitt på GTA. Oj. Eller på... Nej, inte på GTA. Det är, vi spelar GTA. Det är på RNG fortfarande. Jag sitter på min GTA-skiva, så jag är på GTA, men här är någon annan idiot. Kan jag skjuta ner honom om jag vill? Nej, tack. Fashion and health. Nej, tack. Är du här? Där är du ju. Det är inte möjligt. Ja, hej. Nej, men hallå, jag har ju polisen efter mig. Aha. Jag tänker hoppa in hos dig ändå. Står jag i min bil? Aha. Så, kör nu för jag är efterlyst. Ja, fan, jag är ju inne på internet. Ja, men yeah. Skit i det. Polisen är på väg. Nu är jag också efterlyst. F*** you. Nej, jag vill inte. Hej då. Hej då, nu jävlar. Nu, ja. Det här är alltså hur... Du har ju fan... Du har ju bounty på dig. Hur fan fick du bounty på dig? Ja, det vet inte jag. Jag dödade säkert någon. Nu gör vi så här. Hur man blir av med polisen. Välkomna till RNG. Vi visar hur man lättast blir av med polisen. Varsågod. Så man kör... Jag kan kommentera medan du kör, Noah. Man kör förbi så många rörljus som möjligt. Sen flyger man en bit och kör rätt in i en bro. Sen kör man mot färdriktningen medan någon ringer. Och sen håller man nästan på att krocka med en bil, men man svänger undan precis i tid. Sen fortsätter man mot färdriktningen, kör upp lite på rampen. Nej, det gör man. Och sen där kör man på någon kona. Så länge man kör på en kona, då är det man liksom safe. Så om ni hittar någon kona, kör på den. Sen prejar man en liten bil, sen kör man upp i någon grusgrej och flyger in i träd och landar upp och ner och vänder sig. När man har gjort det... Easy liksom. Ja, väldigt enkelt. Så här fungerar det i verkligheten också. Det är bara att köra. Sen när man har gjort det så åker man upp på en liten bro. Nej. Och sen åker man... Oj. Ja, så precis så gör man. Ja, ni ser ju själva. Och så är det folk som ringer samtidigt. Och sen vänder man. Får skaka av sig polisen. Men man kör rätt in i polisen istället. Sen vänder man svänger man igen. Så att man inte har polisen efter sig. Den här är en återvändsgränd, Noah. Men okej. Man kör in i en återvändsgränd. Och sen... Det är bra med återvändsgränder. Alltså, har du inte lärt dig det? Jo. Och sen så ställer man sig här. Och sen parkerar man över fyra platser. Nej, man kör in här och sen sen kör man ner där man inte ska kunna köra med bilar. För här kommer inte polisen, vet ni. Och sen det är någon scen här och någonstans här ställer man sig och sen kör man fram och tillbaka, backar och kör fram och krockar in i alla möjliga ställen. Sen så försöker man köra på en stolpe och sen ska man försöka köra mellan två stolpar. Lyckas man med det, då är man säker. Nu är vi av med polisen. Ja, men jag sa ju det. Återvändsgränd for the win liksom. Ja,
Så helt enkelt för att sammanfatta det. Kör på en kona, kör mellan två stolpar och kör mot färdriktningen, så har du skakat av dig polisen. Ja. Testa i verkligheten. Mycket gärna. Men, vad händer nu? Vad har vi en stjärna igen? Hur gick det? Rasmus. Det var inte jag. Jag bara sitter här. Gjorde ditt fel. Du har jävla bounty på dig. Aha. Oj, nu är vi här igen. Då, om man får en stjärna igen, då är det bara att köra tillbaks till det härliga. Oj, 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 du laggar. Oj, jajamän, så gör man. Varför är... Ja. Och sen så backar man ner från trappa. Som en skrotbil man är. Och ner i någon form av grej. Och då har man helt enkelt klarat sig undan polisen igen. Nej. Jo, men alldeles strax. Och du kan sluta babbla. Nej, tack. Grejen är att de är ju här. Ja, ja, men de kommer snart att blunda. Men vi kör inte mot dem, då kommer de ju... Nej, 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 Noah, nej, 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 nej. Du kan inte vara inom det blåa området där. Kör, för helkutte. Nej, men de kommer komma på det hållet. Så länge de inte ser oss. Okej, det är lugnt, så. Backa in i den lilla... Okej, ja. Skrymslen där, ja. Och vad han ringer mig. Hur vet ni att jag fick bounty? Och ser jag det? På kartan så ser jag att du har det. Oj. Aha. Eller du har lite sånt där tecken där liksom. Det kan nog inte jag se, men okej. Det var nog för att jag dödade en annan spelare. Det är mycket, mycket möjligt, ja. vad gör du? Vem är det som tutar på oss? Det undrar jag också. Alltså, den där bilen är... Den är fin. Sönderslagen. Det ser ut som en typ en banan. Bananbil. Nej, den är ju kompaktare än vanligt. Ja, liksom. Jo, okej. Okay. Det kan jag väl hålla oj, med oj, om. Oj, oj, oj. Nu sprängs det. Det är lite... Ja, det är inte så dum ut. Det är så här de nyaste bilarna ser ut, vet ni, när man köper dem. De ser lite deformerade ut. Det är som är grejen. Aj. Ja, jag har det. Vadå aj? Du skulle köra rätt in i garagedörren, men det gjorde du inte. Nej, vi åker in i mitt garage. Ja, du tvärbromsar precis in. Ja. Härligt. Jag gillar övervakningskameran du har där, jättefin. Varför är vi inte in i mitt garage? Jag är in i ditt garage. Vad är du? Ja. Det är inte jag. Oj, där var en bil. Ah, jag har ju många bilar här. Ja, vadå? Tror du är fattig på bilar eller? Jag kan inte ta fram vapen här. Vad dåligt. Nej, varför skulle du kunna ta fram vapen här för? Ja, varför inte? Jag också åker upp här eller? Förmodligen. Hur gör jag det? Gå rätt in i dörren, eller hur gjorde du? Aha. Ja, jag gick rätt in i hissen. Han trycker på sin lilla knapp. Ja, jag gick rätt in i hissen. Och där är du. Här kommer du. Jag vill inte plana heist, men... Nej, jag tar en bin så länge. Jag vill ta bort heist. Ta nej, bort. Nu jävlar gör vi det här, Asmus. Nu så confirm settings... all from last heist. Du vill säga du. Oj, har du skickat mig en party invite på något sätt eller? Ja, grattis. Jag ska kolla det, jag ska bara ta den här klunken vin. Märkte du vin? Ja, ta lite från dig här. Jaha, jag trodde du drack vin. Ja, det är det jag gör. Ja, men alltså liksom lite olagligt så här. Nej, amen, du menar så. Wow. Jobblist, Dr. Rottan. Grattis, det är jag. Är du det? Hoppas du känner dig välbehövd. Mycket.